Ser öppna dörrar precis. Ja, så sagt, jag såg jag hör ut. Steps. Steps. Oh! Här är precis runt hörnet. Han pushar dig. Han kommer där. Nice. Jag var inte beredd på handbandet idag alltså. Nej, inte jag heller. En sekund. Husen gjorde sitt jobb i alla fall. Nej! Titta. Han är inte överlevar i alla fall. Nej. Oj! Det där är bakifrån. Ja, jag ser inte där bra. Ena är knockad. De är... Mm, okay. 240. Jag kan inte se någon just nu när jag såg mig här. Ska vi smoka staden och så drar vi nordöst. Ja. Det är inte nordöst då. Nej, vi har en snubbe som skjuter efter mig uppe. Han är knockad. Nice, okay. Den är så god. Tuck upp nya varmor. Pusha dem på de där strutade. Ja. Så vi måste rensa kanterna. Mm. Jag vet inte om de är i staden som bråkade med dem. De har fått från tag. Sen har vi de tummarna här borta då. Tror du de är uppe i vägen? Jag tyckte jag såg dem så. Nu var det femte. Ja, det är samma ställe som för ett innan. Eller nej, det är taket där. Ja, skiter jag om att ta dem här igen. Jag tror jag har fått bra. Jag kan ha den. Jag har nog inte gjort det här. M16 så bra. Fan vad de har skjutit. Ser inte hans polare. Där. Nice. What? Jävlar vad fan bara de skjuter. Där har vi en jävla. Jag tror jag springer cirka faktiskt. Okej, man hör ju inte skottet. Sen efter han skjuter en jävla kuken. Jag träffar han så fan kör alltså. Nej, titta jag skulle ha kunnat med det. Ja. Jag fick inte med mig så jävla många first aid dock. Så. Nej. Det är ett medkit. Ja. Jag har ett medkit, ett first aid. First aid eller? Om jag får fullbotan så ligger det rätt. Jag kan inte spara på det. Ja, du ser han där nere. Ja. Fan, om inte han pushat så hade jag inte honom suttit på den. Jag springer in från staden. Okay.
What? Den här snubben hade ju en polare. Så han måste ju vara vid den här bollen. Ja. Då är det ju en där nere någonstans. Han borde ju vara här. Oh, jag cykel. Inte är fortfarande vinna på väggarna dock. Ingen av dem fram till huvudet. Ja, boost, jag klarar mig! Ja, det har vi. Där du! Nice!